Tja, grabbar! Vadå, köttläget? Seeming to the demon. Ja, vad händer? Vi ska ju gå på den här festen sen. Vadå, vad är det för fest? Vadå, har du inte hört? Det kommer vara typ 10 000 pers. Va, är det sant? Tjena, det kommer vara fan gratis sprit, fattar du? Alltså, vi ska se Facebook-eventet. Jag har aldrig sett så mycket brudar. Det är elefanter med i festen. Elefanter! Elefanter? Off the hook! Alltså jag kan inte tyvärr, jag har tvätttid. Va? Va? Nej, hold on. Nej. Vänta ta banjo. Va? Hallå, du kommer vara elefanter på fest. Men alltså jag har verkligen inga rena kläder. Men kör bara commando, det är inte hela världen, eller hur? Jag kör commando nu alltså. Nej alltså jag kan inte, jag är ledsen. Sopa. Tönt. Nörd. Ta bort mitt nummer. Åh men där, kom jag ska kunna på FIFA. Nej jag håller på att spela, kör. Tjena. Ja, tjena. Du glömmer inte luddet va, när du är färdig? Ja, nej alltså jag tänkte ta bort luddet. För det var ju ganska mycket ludd på sistone. Ja, jag förstår men jag kommer ta bort det så det är lugnt. Då är vi överens, du tar bort det. Ja, okej, jag ska ta bort luddet! Fan, grabbarna kanske har jättekul på den här festen. Ja, fast jag har ändå rena lakan, det är också nice. Hallå? Hej Simon! Hej Babak, läget? Vi är här på festen! Aha, är det nice eller? Mannen, det är gratis sprit! Nej, jag har fortfarande två maskiner kvar. Va, du är sant! Vad, är det mycket folk eller? Det är skitmycket bröd här! Och pizza! Vad, är det sant? Snoop Doggen! Snoop Dogg! Nej, inte Snoop Dogg. Alltså, du missar värsta grejen, alltså! Värsta grejen! Ja, men jag pallar inte snacka med mig nu, utan okej, ha så kul. Ja, hej då. Off the hook!